Men alltså, nej, jag får nog ge upp fågeljakten. Alltså, det är... Ja, men så är det ibland, vet du. Ja. Det är inte lycka varje gång. Wow! Va? Tjej, tjej, allihopa! Hjärtligt välkomna till ännu en episod här av The Forest på min kanal. Edmil heter jag och jag är med Tomu här. Brapp. Där är du, din lilla rackare. Hej! Som ni kanske såg i förra avsnittet på Tomus kanal så har vi precis glidit in i kannibalernas by, plockat rep och nu måste vi då helt enkelt ta oss hemåt igen. Vårt mål, långsiktiga mål, är då att bygga större väskor för både sten och pinnar. Ja, men exakt, för jag känner det, man kan ju bara ha 5 pinnar åt gången nu, tror jag. Eller kanske, jag vet inte riktigt hur många pinnar, men vi behöver som sagt större alltså. Ja, för nu har jag fixat en pinnpåse här. Ja. Så ni ser, jag kan ha 17 på mig just nu. Ah, är det 17? Jag vet inte om det är max. Ändå. Jag tror kanske kan ha ännu mera. Nej, så men... nu är det då en stenpåse jag behöver göra. Och jag tror till och med att jag har material för att göra det nu. Jag ska för det stämmer nog. Oh, de är här. Åh, jävlar. Okej. Okay. Att de sprang vidare. Det är inte så jävla konstigt att de är här i och för sig. Vi står i deras by. Så. Ja. Vi kanske ska ta oss hemåt igen då. Ja, eller, ja, jag ska klappa sönder den här bara. Åh, jäklar. Hjälper dig. Ja, men jag har lite mer slagkraft med nya yxan också. Ja, verkligen. Men sådär. Perfekt, en tand till mig. Jag tar upp bruden här. Så. Det var någon mer som vråla. Var det? Okej, det är en bit där borta. Fan. Vi springer. Ja, vi drar. Vi springer. Det är lika bra alltså. Jag tar bruden på axeln och springer här. Jäklar. Ja, ska se om det var något mer här inne bara. Men den här kan vi slå. Ja, här var det 2 rep till nu. Nej, fan vad nice. Skitbra. Då känner jag att det jag behöver egentligen, det är faktiskt kanin. En kaninjävel behöver jag. Då vet vi ju vad som... Vi har ju vårt lilla fält där borta där vi brukar jaga kanin. Ja, vårt kaninfält där. Ja. Jag plockar upp dem. Så, perfekt. Vi ska se om de här ligger kvar. Här är en kanin. Ja. Kom igen, döda. Snyggt. Nej, vänta. 2 stycken. Det är 2 här. Jag tappar stämmen. Jag hinner inte på det. Jävla dålig kondition du har. Du behöver skära ner på kolan och spriten alltså. Ja, jag tror faktiskt det. Ja. Men vi ska se från förra avsnittet, tror jag att våra lik ligger kvar. Just eller har de förruttnat? Ja, just det. Vi ska se vart det var, eller om vi ens hittar dit. Ja, det var väl nere vid vattnet här, var det inte det? Wow, törs man äta en svamp? Våga. Okej, vi testar. Och vi testar igen. Ja, de gav inte så mycket mat, men... Ja, nu så. Ja. Nej, jag vet inte, de där försvann nog. Eller jag vet inte var vi var. Jag tror det var mer ner hit, vid vattnet, var det inte det? Eller? Ja, kanske det var. Nej, jag kommer inte ihåg. Jo, men det kan det vara. Ja. Det är jag som yrar. Ja, men det kan ju även vara så att naturen har haft sin gång och tagit hand om dem. Ja, helt enkelt va? Ja. Ja, men vi har ju med den där i alla fall, det är bra. Det är jättebra. Den som du har på axeln. Exakt. Så. Ja, nu har jag fullt med pinnar. Nu ska vi se hur mycket jag kan ha. 20 stycken. Ja, men då är det dubbelt så mycket. Det är jävligt bra alltså. Det är riktigt bra. Ja. Det vi skulle kunna göra, alltså jag behöver... Nej, vänta, nu har jag gått fel. Jag skulle känna så här att jag behöver få mer en rutin i att jag plockar upp sten hela tiden. Och sen smäller vi in det i ett förråd. Alltså som vi har. Jag har inte riktigt kommit in i den rutinen än. Men det är något man får öva på, antar jag. För vi skulle även kunna bygga en liten pin stickholder. Så att vi kan förvara sticks. Boom. Då kan vi liksom plocka på oss och slänga dit dem hela tiden. Men varför kan inte jag lägga dit mer? Är det fullt nu då? Det kan det inte vara. Ja, nu. Nice. Jag pepprar på. Ja, nice. Så. Ja, men det är jättebra. Ja, men precis. Det är jättebra att ha det. För att bygga upp. Och nu är jag fullt med stenar också. Ja. Behöver vi liksom ha det så kan vi bara... Kan man gå till basen och mosa? Ja, eller hur? Så jävla bra. Perfekt. Jag behöver dricka lite vatten. Ja. Det är skönt att de gör sånt ljud också. Ja, verkligen trycker i sig. Jäklar alltså. Jag ska tända på den här elden. Ja, men vad snyggt. Då har vi fixat det.
Då slänger jag på den här så den inte grillas lite. Vi kanske ska göra... Men hur många pinnar innehåller den här rackaren? Vet man det? Jag vet inte. Jag tror vi kan få plats med fler i den vänstra. Ja. Men vi kan jaga... Eller jaga pinnar nu. Vi ska jaga kaniner och ta lite pinnar. Så vi kan... Som du säger, det är bättre att ha ett förråd hemma i basen. Så vi kan bara plocka på oss. Exakt. Jag tror faktiskt det. Och kaniner! Alltså jag har typ inte dödat en enda kanin hittills. Men vi får nog... göra så att vi tar en massa pinnar, så gör vi en sjujädra massa pilar av dem. Ja, men så det är sant. Så får vi gå ut och bomba helt enkelt. Just det. Ej, vet du vad vi borde göra? Jag tror i... Det var fan smart det du sa. För jag tror man kan göra... Wow! Åh, fan vad rädd jag var! Shit, vad rädd jag var! Jag trodde det var en jävla kannibal. Eller något annat löst folk som attackerar. Jäklar. Vad skulle jag säga? Nu kommer jag av mig här. Man kan göra... Jo, du höll på med pilar och kaniner. Pil... Ja, stoppa ner pilar i en bag som man kan ha stå uppe vid våra... Ja, en pilhållare. Ja, exakt. Arrow basket. Där har vi. Perfekt. Den ska jag fan sätta ut. Då kan vi lägga i pilar där. Perfekt. Så att, ja. Men då får vi... Jo, vi gör så här. Vi placerar den på någon strategiskt bra ställe. Det kanske är typ mitt på planet eller någonting. Ja, men jag tänker precis. Jag tänker att du skulle kunna ha fler, alltså så här 25 stycken behövs. Så här, perfekt. Kan man lägga ner pilar så här. Oh, jävlar. Oh. Nice. Det är bra. Ja, det är faktiskt jävligt bra. Då kan vi plocka med pinnar härifrån. Mm. Så, och så gör vi pilar helt enkelt. Ja, skitbra. Nej, just det, jag har inga fjädrar. Oh, just det. Och nu lär jag ut alla pilar här också. Ja. Jag går med yxan. Jag kör med den. Ja. Okej, okay, så vi gör så här. Ska vi lägga upp det så att... vad tror du då? Här nere har... Oh, nu fastnar jag. Vi har ju kaniner och fåglarna faktiskt på samma ställe där. Ja. Mot stranden. Det är sant. Så att vi skulle ju kunna... Att vi tar oss ner dit och försöker jaga. Alltså bara pilar och pinnar. Ja, pilar, pinnar och kanske även fjädrar då. Ja. Jävla. Nej, sa jag jaga pilar förresten? Ja, det kanske du sa. Jaga pilar. Så. Ja, nej, nice. Men jag går med yxan och försöker jaga fågel. Ja, men gör det. Det kommer gå. Ja. Jag går med yxan. Ska jaga kanin. Och tar en tyst minut. Men den här, ja just den här yxan kanske är långsammare också. Den första, eller den andra som vi byggde. Ja, men då ska vi ha den första. Då är den snabbare, den kanske är lättare att jaga med den. Den rappar, ja. Nu tog jag upp någon blomma. Vad gör man med dem? Jag vet inte, jo men de kan du göra. Du kan ta blomma och typ någon annan sorts växtlighet. Så kan du göra medicin. Ah, trevligt. Mycket trevligt. Så, ja, det är bra att ta lite pinnar också. Ja. Om inte annat. Men hur funkar, jag tänker det. Kan de här växa upp, de här små träden, och bli stora träd på sikt då? Jag tror att de växer upp igen. Det är typ någon man kan göra inställning också så de stora träden också växer upp. Jag vet inte riktigt, men de små växer upp igen i alla fall. Okej, men hur vill du lägga upp det? Ska du köra kaniner och jag fåglar, eller? Ja. Oh, här var en fågel. Eller vänta, kan vi inte... Jo, där! Fjärra! Nice. Underbart. Nice. Ja, nej, men jag kan köra kaniner. Här var den till fjäder. Hopp. Så. Okej. Kom se, fåglar. Nu ska vi se... Jag har fullt med sten. Just det, man måste komma ihåg att lasta ur sten också. Ja, precis. Man vet aldrig när man behöver det. Där, så. Då ska vi se. Det var lite tomt med fåglar här nu. Asså? Jag har dödat alla. Försvunnit. Helt galen du. Det är helt galen du, Emil. Ja, de säger det. Bara döda djur hit och dit. Alltså, det är så kaxigt. Jag lovar, jag har 6 kaniner runt mig nu. Ja, men... De är så kaxiga för de vet att jag är sämst på sikta. Så de bara leker med mig, de jävlarna. Alltså jag har inte en enda fågel här. Har du inte? Jag bara springer runt i min ensamhet och
Och känner ensam. Leker. Jag hittar på egna lekar här nere på stranden. I min ensamhet. Ja, stackare. Det är men så här synd. Borta, vid containerna går vi tillbaka. Där var det mycket fåglar sist. Ja, så var det nog. Ja, ah, här har vi en kanin också. Ja, då får han är i vattnet. Så... Nej, alltså de är skitsvåra. Och... Yes, nu sprang han in i ett hörn. Dö. Nej! Yes. Nej! Får du tag på den eller? Fast han var i ett hörn så missade han. Ja, ja. Nej, men jag skulle ju inte fånga kaniner, var ju det. Jag skulle ju ha fåglar. Ja, men precis. Och just det, jag är alldeles blodig. Jag kanske skulle plocka bort det. Men inte en enda fågel, alltså. Vad händer? Det är bara för att man vill ha fåglar. Ja, exakt. Spelar vi ett om det. De jävlas med oss, de jävlarna. Så. Perfekt. Då ska vi se fåglar. Nej, juhu. Inte den enda. Här är fågeln. Har jag någonting? Jag kan dricka lite. Jag har ingenting man kan äta. Klockor och... Du är hungrig eller? Ja, halvt. Men alltså, nej, jag får nog ge upp fågeljakten. Alltså, det är... Det, ja, men så är det ibland, vet du. Ja. Det är inte lycka varje gång. Wow! Va? Va? Alltså jag vet inte om det var en sköldpadda eller vad, men som skickar iväg en kartong, alltså säkert 2 meter upp i luften ut i vattnet. Vad fan? Yo, gangster sköldpaddan. Ja, verkligen. Karate sköldpaddare, vet du. Jag gör fly kick, en round kick. Oh. You want a piece of you? Fan, vad äcklig den här var. Åh, här var en till. Alltså, de här är galna. Gangstersköldpaddorna? Ja, den här flög nyss. Det var någon som skickade iväg den. Fan, det är läskigt ju. Ja. Vänta, har vi varit hit någon gång? Vad händer om man går hit ens med stranden? Jag vet faktiskt inte. Vi tar en liten kik. Ska vi kika lite grann? Ja, jag börjar också bli hungrig faktiskt. Och fan. Alltså, jag skulle verkligen behöva fåglar. Mm. Men det är ganska nära hem här också ändå. Ja, men där är det. Där är det. Men då är frågan om det finns något annat. Fast det är väl kanske lite oregelbundet vart fåglarna finns. Ja, det måste vara. Alltså ett tag så såg vi hur många som helst ute på den där ön. Oops. Ja, då var det ju. Kolla längre bort där borta. Det är hur många som helst det. Ser du? Vart då? Nej. Efter stranden, ditåt. Det har inte renderat för mig än. Oh, what? Där, du är jättenära. Oj, oj, oj. Ja. Vi går tillbaks. Och kan man klättra upp här? Eller har du upp? Ja, just det. Vi kanske ska klättra upp och attackera dem härifrån med pilar. Men jag kan inte. Kan inte? Åh, han sprang runt. Ja, de kommer ju nu. Nu kommer ju fåglar. Men hur... Jag kommer inte upp här. Jag kommer upp till dig. Alltså, jag måste ha fåglar också. Det är väldigt tight här, så jag vet inte... om vi båda ska på plats. Jag gör det här. Nej, jag kan inte klättra. Men håll in E, eller får han få konstigt? Jag ska ju få upp en sån här grej. Ja. Men du, det är alltså... Det här kommer bli lite väl... Jag vet inte hur vi klarar det här. Alltså. Jag har inga pilar. Nej, för jag har inte någon pilar heller. Har du någon molotovs? Åh, akta! Han kastar på dig! Ah! Oh! Jag tycker man dör, va? De sticker nu. Oj. Vi drar, alltså. Jag tror att vi drar. Ja, jäklar! Var den där small på mig? Yes, jag fick en fågel. Ta fjädrarna. Här är det också. Då sticker du iväg direkt. Kan man kasta sten på fågeln, tror du? Kanske. Jag plockar upp den där rackan. Kanske man kan. Vänta, den här. Och då kommer det bakom oss nu. Nej, men... Ja, jag tar upp den där så drar vi runt. Ja, han kastar något. Ja, det är molotovs. Åh, fan. Nej, nu drar vi. Ja, det här är inte säkert. Och så börjar bli hungrig också. Och kissnödig. Vi är dåligt utrustade, vi är hungrig, kissnödig, rädd. Ja. Nej, vi måste ta oss hem. Ja, just det, era jävlar. Följ inte efter oss. De kommer följa efter. Nej. Nu hem till vår by. Men, eller vi, med basen. Åh, han jagar dig. Jäklar. Ja, jag måste kuta för jag är liket. Ja, spring hem först och lämna den. Måste plocka upp lite pilar med, tror jag. Shit, alltså nu är det.
Ja, de följer efter oss såklart. Ja, upp på vingarna och ta... Du har ju pilar där borta, Sanne. Jag ska elda på den här. Nej, jag hade ingen med löv. Okej, okay, ja. I need löv. Ta några pilar som ligger här så. Vi lär alltså... Eller vänta, var det du som sprang här nere? Ja, jag var... Ja, tyckte att det var... Ja, de kommer. Sagt, de är säkert nerifrån där vi var. Mm. Där kommer de. Okej. Okay. Ja, vi tar den första då. Åh, ja. Nej, fan, jag missade! Snyggt. Där, nu. Ta en i taget. Nej, oj, oh, ja. Okej, okay, ja, precis. Så vi får ner dem. Vad många pilar den där tålde. Hörru, du... Alltså, nu smackar de på våran nu mur. Är... Ja, vi kanske lär ta dem då. Ja, det var en biff det där. Ah, bort från vår bas, era jävlar! Alltså, hur många tål inte Ja, ah, nu är det kaos här, alltså. Vi har slut med pilar också. Men finns det inte fler... Har vi inga pilar alls kvar? Nej. Oh-oh. Kolla hur många de är. Vänta, molotovs, molotovs. Ja, sant. De står ju en klunga där nu. Kom igen, snabbt, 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 snabbt. Tänd på! Nej! Skynda! Nej, nu är... Ja, fan! Ja, försök få dem till en klunga. Kom här nu då. Ja, hon är blodig den där i alla fall. Ja, ska vi försöka ta henne? Nej. Ja, de har varit rädda om ja, faktiskt. Nu drar de. Shit, hur behövde du våran bas här nu? Ja, måste kolla. Man kan ju bygga ett repairing tool. Men jag vet inte hur man gör. Så man kan reparera allting. Men hur gör man det? Oj. Jo, repair tool. Nice. Eller? Men det värsta var att vi skulle ju behöva tillbaka våra pilar. Ja, fan. Okej. Okay. Hmm. Jag försöker ta reda på hur man gör en repair tool. Jag vet inte. Mm, gör det. Jag slänger på den här på grillen, ja. Så vi får lite ben. Ja, det är jättebra. Superbra. En pil hade den i sig i alla fall. Ja, vi skulle... Ah, nice! Jag behöver ha käk. Men jag kan kolla i planet. Nu har jag repair tool. Perfekt. Det känns som att nu tog inte pilarna lika bra som jag hade önskat. Fast det var för sig på biffen där kanske. Jag vet inte. Nej, precis. Exakt. Plockar upp lite förnödenheter från... Så, perfekt. Ja, nu kan jag reparera i alla fall. Det känns ju bra. Boom, perfekt. Ja, de har fan varit på vår boss. Ja, jag hör det. Men det känns snyggt. Det känns ju som att... Alltså det är fjädrar och rep. Alltså det känns som att det är det som mest liksom... Hopp, jag hör någon. Åh nej. Ja, jag får dra in igen. Med dig va? Är de med mig? Jag står och reparerar nu. Ja, här ute. Ja, de klättrar i träden ju. Här ute. Är det samma gäng? Ja, det är det. Ja, det är det nog. Jag springer tillbaka också. Ska se. Jag har... Nej, jag tog upp fel. Ja, en pil har jag. En pil. Make it count. Åh! Och han kastar molotovs. Men det är frågan. De är så många så vi kan inte gå ut och slå dem heller, va? Nej, då är vi underläge alltså. Men jag kör molotov. Wow, du puttade ner mig. Så. Ja, jag flög också nu. Ja. Just det, vi får ta molotovs. Men fan, de stod ju skitbra en klunga förut. Men nu... Den där kommer ju fan dö om jag... Ja, oh, men gud, vilket dåligt kast. Jag ser inte riktigt vad jag siktar eller där. Ah, fan, nu är han på mig, nu är han på här. Åh, oh, nice! Vi dödar ihjäl han. Här kan jag fan stå. Kom ni. Det är tur att vi har molotovsen. Ja, men nu blir man så här... Hade han pilar i sig? Ja, jag tror det. Jag ska ner och kolla. Ja, jag vaktar med molotov. Plocka upp det där. Ja, jag kommer in igen. Han har massa pilar på sig. Fast jag plockar upp dem i och för sig. Det var tur att vi valde att fixa basen. Ja, verkligen. För det behövs nu, märker man. Ja. Men var det han som var skadad där, vet du det? Ja, han hade pilar på sig sen innan. Mm. Ja, just det, jag kan ju lägga ner pilar här åt dig i bunken här, så kan du ta dem. Ja. Sådär, perfekt. Woo! Alltså det är verkligen små steg i varje avsnitt, men så här blir lite, lite bättre varje gång. Så nu har vi ett repair tool till exempel, det är jättebra ju. Ja, verkligen. Så att vi kan reparera saker och ting. Vad var det jag gjorde sådär, va? Bone armor, så... Boom, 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 boom.
Jag bygger på min armor. Ja, ah, perfekt. Helt så. Så. Fan, jag borde Vi ska sätta upp en sån där fackla kanske. Vad lägger det under? Mm, det... Där hade du den. Ja, det behövs det inte. Där. Där har vi en. Vi kan sätta ner det här hörnet. Vi ska kolla. Mm. Do it! Är det dekoration det kanske? Ja, precis. Jag tror det ligger under... Ja, där. Ja, exakt. Skalllamp är det, eller? Ja, skalllamp. Det är de som kan lysa hela tiden. Oh, kan man ställa upp en på vingen här ju. Oh, nice! Fan, vad king! En på varje vinge. Det hade skitnice. Jaha, jag har noll där. Okej. Okay. Ja, jag springer runt och reparerar lite, alltså. Boom, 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 boom. Så, vad behövde jag mer då? Hade jag fullt här? Uh-oh, jag hör några igen. Fan, alltså, de vill... De är riktigt tyga. Ja, du har pilar ligger i basketen där, så. Mm, tar upp dem. Do it. Vart var de då? Jag hörde den i alla fall. Ja. Hmm. Ja, oh, shit, alltså, det... Ja, det är, alltså man har inte en lugn stund nu. Nej, nu är det verkligen riktigt jävligt, alltså. Vad behöver jag mer då? Så. Perfekt, då kan den stå och lysa där. Ja, ah, fan vad nice. Vad fint. Vad vackert. Vad hemtrevligt det känns, va? Ja, verkligen. Så där. Det är mest att vi kan... se, tycker jag, på natten sen. Ja, jo, men det, så är det, absolut. Det är svinbra faktiskt. Så, ja, men det är fortfarande fjädrar. Jag skulle behöva cloth. Ja. För att tända den igång. För att kunna göra mer pilar också. Ja. Alltså för fjädrarna. Och så sen göra lite mer armor. För nu har jag nästan, jag har 2 bars kvar, så den är fullt på armor. Och det tror jag också är ganska bra att ha. Ja, jag har faktiskt 0, så det är någonting jag behöver jobba upp också. Men det är de här rackarns fåglarna, så den här flyger den till. Ja. Ska vi ge oss på fågeljakt då? Ja, det kan vi absolut göra. Men vad kan vi ha cloth då? Det är ju i väskor, eller hur? Mm. Eller vad... Ja, lite runt om kanske. Alltså, cloth hittar du... Ja, men i väskor, exakt. Och även i de här små... pelarna som kannibalerna gör. Där kan man också hitta tyg. Åh, jag tog han. Nice. Vart tog fjädrarna vägen då? Ja, de kan ju spridas snabbt som fan, alltså. Ska vi se. Jag har 2 fjädrar. Jag fick inte en enda fjäder där. Ja. Ja, ska vi se här. Boom. Så där då. Ja, men du, jag tror att vi får faktiskt ta och avrunda. Jag ska bara ta sista frågan här. nej, men vi tar och avrundar det här avsnittet här faktiskt. Så får vi jobba vidare i våran jakt här, ja, på The Forest. Det låter bra. Vi har mycket kvar att göra och mycket kvar att upptäcka. Så fortsätt häng med. Det är superkul att ni vill kika på denna serie och att ni vill vara med oss här på vårat äventyr. Ha det bra nu allihopa, så ses vi i nästa video igen. Hej!